Hej igen. Det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom linjära modeller eh, baserat på matematik 5000, matematik 2c, kapitel 1. Eh, linjära modeller. När vi, vi har situationer då, och vi pratar bara om linjära modeller, vi måste följa den som vi har lärt oss. y är lika med kx plus m k-form då, eller en punktsform. är den som vi kan använda. Det finns naturligtvis allmän form som heter så här ax plus bi plus c är lika med noll. Det är bara att ni, ni löser ut i, så kommer ni få K-form också. Det blir så. Eh, ja, eh, ni, jag vill bara att ni ska vara medvetna på det. Att det finns på det sättet också. Allmän form. Eh, Okej, okay, ska vi titta. K-form handlar hela tiden om förändringshastighet. K-värde. ni lärt er många ord, för, många betydelser på den eller definitioner. K är lutning. Eh, Riktningskoefficient. Rikt, riktnings... Riktnings... riktnings alltså den visar var lutar sig. Den, om den minskar eller höj, höjer, eh, ökar. Och nu är det förändringshastigheten. Så ni har lärt er tredje eller fjärde. Den första som ni har lärt er heter k-värde. <laughs> Okej, okay. ska vi titta på några exempel nu då. Eh, handlar om strängljus. Eh, som har längden y-centimeter i en viss tid. Och vi har den här modellen, de har gett oss modellen. Och x är tiden. Vi ska tolka eh, funktionens M-värde. så M-värde är det startpunkt och det är 20. Så ofta och, 20 cm säger jag. Så det vill säga, om vi tolkar den, dessa, dessa just har 20 centimeter det ska vara lite till där. Och det blir 20 cm då, från första början. B. K-värde eller förändringshastigheten då, som vi har nyss lärt oss. Det är 4 cm per timme. då. Det är den som, som vi ser där. Så den minskar 4 cm per timme. Det vill säga, den, ah, den minskar. Varje timme kanske 4 cm, så blir det här nu då. Någonstans. Så låga där nu. Eh, Se, bc modellen definitionsmängd. Definitionsmängd är hela tiden handlar om x. Och definitionsmängd och värdemängd, de är jätteviktiga när vi pratar om um, modeller och uh, tillämpningar. Så har vi, när vi har inte brunnit någonting, så har vi noll tid. Och sen brinner vi allt nu då, så tar det fem timmar. Varför det? Därför att uh, fyra... Det ska vara... Längden ska vara noll. Ja. Så om jag har längden är noll, Jag uh, tjugo. Minus 4x. Så har vi plus 4x där. Plus 4x på, en, på höger led, äh, en led. Så har vi 4x, eller 20. Dividerar vi där har vi den med 5. Höf 4. Min hjärna processerar. Så har vi 5 timmar då. Det vill säga att antingen vi brinner upp ingenting. Om vi överbörjar den så det tar det fem timmar innan den slåcknar. I, äh, i, Naturligtvis i situationer som vi har förväntat oss att den skulle brinna hela fem timmar. Då. Eh, vi tar det nästa. Den här då. då. De längsta oavbrutna mätningarna av koldioxidhalter inleddes år 1958 på den hawaiianska vulkanen Mauna Loa. Eh, 1980, där är vi. I er bok så har de använt också den här som startvärde. Eh, senare så visar jag också att man kan använda även den här som startvärde. Eh, ja, det kan man använda. Eh, 1960. Men jag följer enligt boken. då. Boken säger så här. Ställ upp en linjär funktion. som Vi måste ha k-värde först. Vi har två punkter. Jag skriver här. Så 0, 1980 då. Och 340. Och den andra är 30 år efter, 210 då. 385, den har ökat. Så vi har 385 minus 340 dividerat med 30 minus 0. så får vi 1,5 ppm per år. Det var den som vi fick. Och sen b. Vi, vi skulle hitta först m-värde. då. m-värde är 340 m är lika med 340. Så år 1980 har vi eh, 340ppm. Det är eh, Men jag, som jag har sagt, jag, i min första lösning, när jag gjorde den här utan att titta, på, att titta i boken, så har jag valt 1960 som startvärde. Så 1960 till 1980, det är 20 år. Och har vi 340 och sen 210, det är 50 år, från 1960. Då har vi 385. Så K-värdet på den, om vi tittar på A, K-värdet på den är eh, 385 minus 340 dividerat med eh, 50 minus 20. Så ni ser, är att exakt samma, det blir 1,5 ppm per år. Men, men i B, vi måste hitta M nu då. Så vi ska använda en av dem. 1980 använder jag där. Så är det 340, är lika med 1,5 då placerar med 20 plus M. Den här blir eh, 30. Eh, så minus 30 där, minus 30. Så har vi en som är 310. Så om vårt startvärde är 1900, äh, Startår är 1960, så får vi M som här 310. Så 1960 har vi 310. Det är ungefär som vi, vi fick där också. Inte så exakt, men ungefär. Som är M-värde. Mm?